Hej, jag heter Gunilla Lindén och är kyrkoherde i Högalids församling. Här står jag inne i Högalidskyrkans kolumbarium. Ett kolumbarium är en begravningsplats med plats för askurnor i nischer. Själva ordet kolumbarium kommer från latinets columbarium som betyder duvslag. Alltså en plats där duvor bor. Högalidskyrkans kolumbarium består av två delar. Den delen som jag nu står i, som ligger direkt i anslutning till kyrkans nordfasad. Och så den andra, lite nyare delen. Båda delarna är ritade av Ivar Tengbom, Högalidskyrkans arkitekt. Både Tengbom och Nathan Söderblom, som var den ärkebiskop som invigde Högalidskyrkan, var inspirerade av europeisk arkitektur, teologi och konst. Kanske var det så att de båda hade fått inspiration till kolumbariet efter resor i Frankrike. När Högalidskyrkan invigdes var seden att kremera avlidna relativt ny i Sverige. Den första kremationen i Sverige ägde rum 1887. Högalidskyrkan invigdes 33 år senare. Ivar Tengbom tillhörde den nyklassicistiska skolan och han eftersträvade ett klassiskt formspråk i kombination med funktionalism. Och att ha en begravningsplats direkt i anslutning till kyrkan är funktionellt. Framförallt för de anhöriga som kan ha en gravplats mitt i staden, nära sin bostad. Den äldsta kolumbariedelen från 1939 ligger i anslutning till kyrkans nordfasad. Den är utformad som en öppen gård, omgiven av en kolonnad i marmor. Totalt 14 rum med urnenischer öppnar sig här mot gården som utgörs av en gräsmatta med en liten damm. I gräsmattan finns en minneslund som invigdes 2008. En minneslund är ett anonymt gravskick. Det finns ingen namnskylt eller sten. Istället strös askan i gräsmattan. Den östra delen har en absidformad avslutning med en fresk av Arvid Fogstedt. Fresken färdigställdes 1942 och motivet är den gode herden. Herren är min herde. Ingenting ska fattas mig. Han för mig i vall på gröna ängar. Han låter mig vila vid lugna vatten. Han ger mig ny kraft och leder mig på rätta vägar. Sitt namn till ära. Inte ens i den mörkaste dal fruktar jag något ont. Ty du är med mig. Din käpp och din stav gör mig trygg. Du dukar ett bord för mig i mina fienders åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och fyller min bägare till bredden. Din godhet och nåd ska följa mig varje dag i mitt liv. Och Herrens hus ska vara mitt hem så länge jag lever. De flesta nischer har en slät platta med gravyr. Men det finns gravar som avviker från det. En sån grav är Olle Hjortsbergs grav. Där vilar han och hans familj. För många är Olle Hjortsberg kanske mest känd
för affischerna till olympiska spelen i Stockholm 1912. Men hans anknytning till Höga Lidskyrkan är tydlig. Inne i kyrkan finns hans bild av Veronikas svetteduk. En liten trappa i norr leder ner till den övre delen av kolumbarietillbyggnaden från 1959. Den utgörs av en rund byggnad i två våningar, helt uppbyggd av rött tegel. Kring en rund öppen gård löper en arkad vars bakre tegelväggar är klädda med urnnischer. Bakom dessa finns en rund omgång, också den med urnnischer. Två trappor leder ner till den nedre delen som är uppbyggd på samma sätt med tegelklädda väggar i rött. Totalt har Höga Lids kolumbarium 8000 nischer med plats för 18 000 urnor. I samband med renoveringen 2018 och 2019 installerades en trapphiss och en hiss som går mellan våningarna för att öka tillgängligheten i kolumbariet. I bottenvåningens centrala runda rum finns ett altare. Här finns möjlighet till andakt i samband med gravsättning. Det är också möjligt att ha begravningsgudstjänst med urna i kolumbariet. Urnan kan då gravsättas direkt i anslutning till begravningsgudstjänsten. Inne i kolumbariets nedre del finns en ljusbärare. Gud, du är livets källa. I dig är det som vi lever, rör oss och är till. Vi ber dig, bevara oss i liv och död i din närhet. Amen.